Het komt maar goed, mijn jongen. Och det kan inte du berätta vart vi är och vad ni gör? Ja, han är nära helvetet just nu i alla fall, kan jag säga. Jag tänker skjuta snart dit. Eller Martin, vill du göra det? Radion är skärselden. Och vi andra, vi är på bara logen.